som jag längtat efter den här dagen. Det är dags för lite date night och det finns ju inget mysigare. Men inte vilken som helst, utan jag och min kille ska tälta. Men inte tälta på marken, utan vi ska tälta på biltaket. Jag hade typ aldrig hört talas om det innan, att man ens kunde det, men man kan det. Vi ska i alla fall göra det idag. Vi är just nu nere i Malmö, men vi tänkte åka till Österlen för att det känns lite mysigt och tälta där. Och ja, som ni kanske märkt så har ju inte jag lagt upp så mycket det senaste. Och jag tänkte, eftersom jag ofta hinner få en del frågor då mellan varje video, så tänkte jag att jag skulle svara på dem i denna. Jag tänkte först att jag inte skulle sminka mig eftersom vi ska liksom tälta, men nu gör jag det ändå. Min tanke är att jag ska dränka massa pads i micellarvatten så att jag kan ta bort det här på kvällen. I'm a selfish kind of person. Men eftersom jag har varit borta ett tag nu, eller jag kommer lite fram och tillbaka på YouTube här, så tänker jag att vi kan börja med den första frågan som har lite med det att göra. Och det är om jag ska sluta med YouTube. Och det här är så här, jag vill liksom inte sätta någon, hur ska man säga, stämpel på det. För att jag kommer nog liksom aldrig sluta med YouTube helt och hållet. Eller det vet jag inte, det kanske jag kommer göra. Men däremot så kommer jag nog inte hålla på med det så som jag gjort i alla år. Nu kommer det istället vara så att jag gör videos när jag har tid. Och inte bara min fritid. För att de senaste månaderna har jag bara spelat in och jobbat på helger med YouTube. Och det blev liksom inte heller så hållbart, för att det blev inte så mycket vilande för mig. Utan det blev... ja, alltid att hjärnan konstant var igång och då sa min kropp till. Så att nu ska jag lyssna på min kropp. Och ja, jag spelar in när jag har tid men också när jag har ork. Det är lite så det är just nu. Sen så håller jag ju på med Instagram och TikTok och allt sånt där vid sidan av. Och vill ni se typ mer vloggar där, om det är liksom vloggar ni vill se, så kan jag ju absolut försöka med det. Typ så. Det viktigaste, check. Sängkläder och sånt, också viktigt, men det är också check på den. Ja, vad har man med sig mer, älskling? Toapapper, det är väl det? Ja, vi är så rutinerade. Otroligt. Ni kommer få se snart vad det är jag menar, eller hur det kommer se ut med taktältet på här. Men det är väldigt coolt. Okej, sådär. Massäck. Och här är själva tältet. Jag skickade en bild till mamma, hon tyckte det såg väldigt platt ut. Men givetvis så kan man ju veckla upp det här på något vis. Jag har inte sett det själv än, mer än på någon bild. Så att det blir spännande att se. Så vi ska åka en bit nu till Österlen. Och sen så tror jag att vi ska stanna lite på vägen och handla. För att jag tänker att vi ska grilla korv. Så en engångsgrill, korv, senap. Och sen kanske lite godis. Just det, ja. Och kanske lite vin. Men det har jag hemma, så jag ska ta med det. Nu är vi på väg. Och det tar typ en timme att åka till Österlen. Så det är inte så långt från Malmö. Nej, det känns ganska lagom att testa på första gången så nära. Liksom. Ja, men lite så. Nära, och så där vi varit massa, och vi vet ju att det är ett väldigt mysigt ställe. Sen är det ju lite problem, alltså vart vi får vara, för vi har inte varit där och tältat. Men vi har googlat upp några ställen, så vi får se om vi vilket av de ställena som blir bäst. Om inte annat, plan B, hittar vi ingenting, då bor ju din pappa där, så att då kan vi ju ställa oss på parkeringen. Exakt. Ja, vi har en plan B. Men nästa fråga, det är om vi vill ha hund. Jag tänkte att det var en lite rolig fråga, för att vi har faktiskt på riktigt pratat om, alltså, att skaffa hund. Eller vi vill, eller vi kommer skaffa hund. Men det som är väldigt viktigt med det här för mig och för dig också, antar jag, är att vi inte gör någonting drastiskt. Alltså så här, vi ska
ta det lite lugnt, vi ska passa din mammas hund ett tag, vi ska känna av lite vilken ras. Ja, precis. Alltså, se om vi kan ha hund i vårt liv först och främst. Liksom. Ja, exakt. Och sen hitta en ras som passar oss också, det är också viktigt. Yes. Så men vi vill absolut ha hund. Ja, och vi, ja, men vi försöker bara tänka ut lite logistik just nu. Ja. Hur har det fungerat? Och lite så. Men det är någonting vi verkligen vill. Det är någonting vi verkligen vill och vi hade gärna velat ha det för länge sedan. Men vi får bara se när det passar in i livet liksom. Ja, men exakt. Det är ju alltså, som att skaffa ett litet barn typ. Som så aldrig att, växer upp. Ja. Så att det är ju ett jättestort commitment och vi vill ju verkligen kunna ge den här hunden allt. Men vi är två väldigt hundmänniskor också, så att jag tror vi skulle kunna ge en hund väldigt, väldigt mycket kärlek och ja, lek och ett bra liv. Ja, verkligen. Och jag är väldigt taggad på att så här, träna upp en hund, alltså lägga mycket tid på det. Det hade varit kul. Ja. Så ja, det är vi faktiskt. Men vi får se, jag vill liksom inte avslöja så mycket mer av det. Vi ska också känna av som sagt, men ja, vi kanske får vlogga när vi passar Bonnie. Ja, det måste vi göra. Se hur det är. Hur är det egentligen att vara hundägare? Mm. Om vi klarar det. Mm. Vi får se. Åh, vad dumma vi är. Alltså jag orkar inte. Vadå? Jaha. Man får inte grilla. Alltså, eller man får inte använda engångsgrill. Tydligen, man får använda det men man får bara använda det på grillplatser typ. Och då försvann ju hela vitsen. Men vi har i alla fall fika. Och vi har ju vårt kaffe och lite vin. Nej, men vi hade i alla fall tänkt att vi kanske kunde köpa någon pizza eller någonting åt dem här. Vi får se om vi hittar något. Men nu ska vi åka vidare lite. Och jag tror vi kommer stanna och handla på vägen i typ Usta. Usta. Och ja, men han har lite grillkorv. Ja. Engångsgrill. Ja, sånt. Allt till middagen och lite snacks. Men alltså, nu på vägen här så har vi ju sett jättemånga bilar med en sån här, ja, liten taktält. Jättemånga, det är superpopulärt. Och sedan sväng vänster. Alltså det är som så här med gul bil, när man bara, det finns inte så många och så fort man tänker på det så finns de överallt. Det är väldigt bra sagt. Jag har aldrig liksom, från att jag inte hört talats om att det ens går att tälta på bilen, tills att typ alla gör det. Alltså du vet, när vi ska göra något älskling, då ska alla hoppa på träna. Det är alltid så, då ska alla följa efter. Oh, sväng vänster och sedan sväng vänster. Mycket god pizza och hon som jobbar där var supergullig också. Så det var nice. Riktig legend. Men om ni undrar varför vi inte åt alltså vid tältet eller lite så som var vår första tanke, var för att ett, vi var väldigt hungriga. Två, Man hör ingenting. Nej, det gör man inte på dem uppe ändå. Nej, det gör man inte. Det är sportbil, precis som jag älskar det. Ja, men du behöver inte, okej. Det är så instinktiga bilder. Ja. Jag tror pizzan hade hunnit blivit kall eftersom vi inte liksom har hittat någon plats att sätta upp tältet på och sådär. Den hade så att blivit vi, till is. Ja, det var godare att bara äta den där. Vi har ju liksom annat snacks och så som vi kan äta. Ja, där. Exakt. Kom in nu. Nu hittar vi den här platsen. Jag vad var det för en gimmel färg? Helt fel. Det var lite halvcool. Emil gick ut och skulle kolla om vi får vara här. Får vi vara här så är det alltså typ det vackraste stället jag har varit på. Men som sagt, vi är inte rutinerade så att det kan ju vara så att man inte får vara här. Ja, jag vet inte. Tror du man får grova böter eller att de kommer och skjutsar iväg när man ligger och sover eller vad händer? Det här är brutal, okej. Okay. Alltså det här skulle vara det finaste stället någonsin. Ja.
Men vi kanske ska köra och kolla lite så markerar vi ut detta som ett spot liksom. Ja. Men den här, det låter bra. Det är helt sjukt. Det är så fint. Alltså tänk att vakna upp, man ställer bilen där. Ja. Bort upp med den här utsikten. Ta ett morgondopp. Ja. Nej, 10 av 10. Vi ska kolla vidare på lite fler platser, men kanske att vi får vara här. Men medan Emil kikar, om man får stå här, så tänkte jag svara på en fråga. Och det är, när är nästa lansering? Och det blir ju i reklam för Hiccup. Men det är ju faktiskt så att jag kan inte säga vilket datum det är än, för det är lite hemligt. Men det jag kan säga är att det är nu efter sommaren. Och det är en väldigt rolig lansering. Ni kanske har sett att jag la ut och frågade om ni, alltså ni som följer mig, eller våra kunder allmänt, ville vara modeller till en ny lansering som kommer. Och det är till den lanseringen. Så jättekul grej. Nu har vi valt vilka modeller, vi har valt datum och vi ska fota allting. Så jättekul och så roligt att så många av er ville vara med. Alltså det var, ni så... Jag tycker det är så modigt, för att det, alltså jag kan verkligen förstå om man inte är van att stå framför kameran och göra en sån grej. Men jättekul, det här kommer bli hur bra som helst. Men gör så att följ mig på Instagram så kommer ni inte missa när jag går ut med datumet. Men jag kan ju säga efter sommaren nu i alla fall. Men Anna var mysigare. Ja. Okej, nästa location. Väldigt fint. Campingförbjuden. Där får vi ju inte ta. Men vet du vad, älskling? Jag tycker vi tar andra stället. Ja men. Alltså så här, det var faktiskt... Tolka skylten som att det är stranden det är campingförbjuden på där. Här är det ju... Här är det, ja. Stor skylt att vi inte får campa här. Nej men exakt. Och det var faktiskt några som skulle sova i en bil. Där vi skulle sova. Ja. Så tänker jag att... Då var det bra och dåligt. Ja, men jag tänker att... Då är de två blir jag på. Exakt. Men nice. Vi testar. Ja. Fan gött av en location. Kör vi tillbaka. Alltså, wow. Tanken är nu då att vi ska få upp tältet här. Och så, ja. Jag hoppas vi får vara här nu. Det är lite svårt att förstå. Picknickpaus. Ja, det var inte en dum picknickpaus detta. Vi kom ju så långt i att få upp tältet här. Ja. Oh, så nu behövde vi en paus. Ja, det var sjukt jobbigt. Ja, det var jättejobbigt. Det tältlivet är... Nej, men vi kände lite så här faktiskt, att eftersom vi är lite osäkra på plats och sådär, så, och det går rätt mycket folk här just nu, så sa vi att vi väntar ut lite till folk kanske går hem, lagar lite middag. Sluta promenera. Mm. Exakt. Så vi tog faktiskt lite kaffe nu. Och bara sitter här på stranden. Emil ska bada sen. Det är så kul. Jo. Nej, jag kommer inte lovat. Bada. Bada, bada. Nej, men det är faktiskt sjukt. Vill man lova att bada? Nej, men jag ska nog ta ett morgondopp. Men inte nu så här på kvällen. Inte kvällsdopp. Nej, jag tror inte det. Så det är ju faktiskt väldigt kallt i vattnet på Österlen. Nej, jag tror det är 12 grader. Nej, men 14 kanske. Ja, men typ. För det är ju så öppet vatten. Så att det, varje gång jag badat här så har det, ja, det har varit svalt. Vilka är era favorit? Ja, alltså min absoluta favoritinfluencer håller ju bara på med Instagram. Ja, det är ju Vilma då, men Vilma är ju en företagskvinna, hon är ingen influencer. Nej, men det är min favoritinfluencer. Jag har väl två stycken som är högst upp när det gäller Instagram. Mm. Och då är det CB Lager och jag vet inte hur man uttalar det. Och Christian Cyber heter de. Alltså det är mina största så här, förebilder när det gäller content för tillfället. När det gäller allt sånt där. Och sen så tycker jag ju... Sen älskar jag att kolla på Sampe Vetvo liksom. Och jag... Det är ju min vän. Han är en otrolig människa. Och han gör fantastiskt bra videos. Så det är skitkul. Jag vill alltid supporta. Och sen så har jag alltid tyckt om Jon Olsson när jag var liten. Så han har gjort skidor och sånt. Ja. Men ja, han lägger inte upp så ofta. Lite så som jag har varit ett tag. Inte lagt upp så mycket.
Han är duktig. Men det är framförallt de två på Instagram. Som är mina största förebilder. Och sen, som är, det är ju förebilder snarare. Än de jag tycker är kul att kolla på. Ja. Och YouTube är det. Sen tycker jag JLC är jävligt rolig också. Men det är inte alltid jag kollar. Men de är kul. När det gäller svensk de YouTube. Ja. Och annars är det bara en bil-YouTubers från typ England och sånt här. Men de, tänker att jag sparar det från dem. Ja, det är ingen som bryr sig. Sin True Glass kan jag säga. Han är duktig. Okay. Det är han. Men du hade ju skitmånga ju. Ja, men jag har. Eller du kom på många liksom. Instagram så har jag någon. Men det är ju mer liksom. Alltså för typ lite klädinspo. Claire Rose. Claire Rose, ja. Ja. Men sen, och sen så gillar jag Järf. Matilda Järf. Järf. Ja. Men jag, alltså. Jag följer liksom inte så många. Liksom. Om man tänker klassiska influencers. Och du följer ju verkligen inte många. Men jag gör inte riktigt det. Så att jag... Eller om jag gör det, då är det också för att jag kanske är bekant med någon av dem. Eller sådär. Men jag vet inte. Det är typ dem. Det är dem. Sen gillar jag ju det här flödet. Alltså att det kommer upp... Med hundar upp, och ja, sånt där. Hundar och bebis. Exakt. Det är typ av flödet. Nej, men även... Nej, men även när det kommer upp så här förslagna... konton. Alltså det är lite random konton, men jag behöver inte följa dem liksom. Jag fattar det. Det känns som att det är mer sånt som kommer upp nu för tiden än vad det är konton man följer nästan om man scrollar. Ja, faktiskt. Ja, men du, ska vi ta upp tältet eller? Ja, men det är dags. Nu är det faktiskt gott en liten stund. Klara. Vadå då? Jag vet inte hur man gör. All trust är i dig, älskling. Jag någonsin varit med om. Och ljuset är helt sjukt. Alltså det småregnar lite, men det gör verkligen ingenting. För att det är ändå liksom varmt. Och vi fick upp tältet. Och det är, alltså det är jätterymligt där inne. Jag ska visa snart hur det ser ut. Jag tror det tillför 2-3 personer. Men jag är ju typ en halv person. Så att vi har så mycket plats. Ser ni till de här? Det är lite regnbåge där. Emma håller på att kolla lite instruktionsvideos. För att vi ska försöka få på något regnskydd. Det här är, ja, tält är ju svårt. Detta är ändå typ det enklaste man kan göra. Vi fäller upp det och så är det uppfällt. Och ändå har jag svårt att sätta på skyddet på taket. Så att det är vad det är. Jag kämpar på här. Det är bra. Jag har en fantastisk utsikt när jag sitter och kollar mina instruktionsvideos här i alla fall. Tur att ha en jättebra instruktionsvideo här. Jag ska bara fatta hur man gör ändå. Det är tur att bilen är låg. Det är inte så läskigt om man skulle trilla ner. Nu när Emil håller på och kämpar med det här regnskyddet så tänkte jag perfekt för er att se hur det ser ut här inne. Jag vet inte om det kommer fram på kameran, men alltså, det är så stort. Det är helt sjukt. Och man kan öppna massor. Så vi kommer ha solnedgången här nu, utsikt. Och imorgon kommer vi kunna vakna till det här. Nu är det dags. Och bädda lite. Alltså det här kommer bli så mysigt, älskling. Det är helt crazy. Jag sa det innan att så här, jag trodde inte jag var personen som tälta. Men tältar man så här? Så absolut. Är det okej? Okay? Nej, men jag gillar att komma upp lite. Ja, fast vi inte kommer upp jättemycket med den här bilen så kommer det upp lite i alla fall. Ja, lite. Okej, vet ni vad? Nu ska vi bara ha det jättemysigt, kolla Game of Thrones och äta lite av vårt snacks. Jag når inte med fötterna och armarna hela vägen. Och så utsikten. Men alltså jag orkar inte. Jag är avundsjuk mig själv just nu. Fast vi vet ju, vi har ju inte haft natten här än, men nej. Det känns jävligt bra. Hoppas vi inte vaknar av en sur gubbe eller något. Men... Det är så mysigt. Alltså ni förstår inte hur mysigt det här är. Det är sån jävla vibe. Så okej, godnatt så länge. Jag tänkte jag skulle ställa klockan tidigt och ta ett morgondopp.
Så vi syns då. Salong. Just det, jag glömde visa mina pads. Jag måste ju testa dem nu. Mm. Som sagt, väldigt rutinerad. Jag vill bara berätta för er att jag har det hur jävla bra som helst här. Alltså det var ett riktigt stort tält detta också. Mm. Det är så jäkla gött. Alltså, det är ju alldeles för långt för vårt lakan. Vi kunde liksom inte ens täcka lakan på hela. Det är riktigt lyx.